Hej på er. Det här blir årets första växtvideo. Och vi är inne på plantagen i Uddevalla. Så jag tänkte att jag skulle visa er vad de har inne. De här blåa orkidéerna är superfina, men de är fake, så att den här färgen är konstgjord. Så när de har vissnat så blir blommorna vita, så jag hade rekommenderat att inte köpa dem, speciellt inte för det priset. De har väldigt mycket orkidéer här, alltså det är överallt. Den här ser nästan variegated ut. Den har lite, ser nästan ut som så här lite marmoraktigt. Jättesöt peperomia. Jag gillar ju verkligen den här. Jag tycker den är så fin, men jag kommer inte köpa den. Ah, jag får vänta lite. Oj, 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 kolla här. Det här är en Peperomia Hope. Jag har velat ha den jättelänge, men inte för det priset. Det tyckte jag var alldeles för dyrt, och det är någonting som jag tycker
Plantagen alltid har. Jag tycker de har väldigt höga priser på sina växter. Tyvärr. Den här var jättefin. Lite ful här, men jag gillar ju verkligen klätterväxter. Dock är det där en liten varning. Något inte riktigt stämmer. Jag vet inte om det här kanske är hoja. De här är ju hoja. Den är ju väldigt, väldigt fin. Men som sagt, inte för det priset. Här har vi väldigt mycket aloe vera. Och sen så har vi ogräs. Som jag kallar palettbladen. Sen har vi alocasia. Black velvet. Den var väldigt fin. Det var en hel del faktiskt. Den kostar 90 kronor. Här har vi en till alocasia. Och lite guldranka. Vi är typ helt ensamma här. Tyvärr så har de musik på i bakgrunden och det är någon som brötar i bakgrunden. Så jag hoppas ni kan höra mig. Men vi ska se vad de har här. Här är det 4 för 100 på miniväxter. Och ja, de var verkligen mini. Ska vi se något jättegulligt som jag hittar här nu. Kolla den här lilla orbifolian. Gud så söt. Här har vi en jätteliten fiolficus. Det finns ett flertal.
Och vi har Monstera Adesonii. De kostar 149 kronor. Och sen så har vi Philodendron Birkin. Åh, de här är så fina när de gör så här. Kolla det här bladet. Det är liksom helt... Alltså helt annan variegation. Och där kan ni också se att det behövde bli mycket grönt. De blir ju helt gröna sen när de har mognat. Och kolla bladet på den här. Det är verkligen helt annan variegation än de andra. Supercool faktiskt. Men jag har redan haft en Birkin. Jag kommer inte köpa en till. Men ni vet vart den finns. Här har vi jättestora Raindrop Peperomia för 139 kronor, vilket jag tycker är jättedyrt för en Raindrop Peperomia. Sen har vi lite Geopetsii. Oj, kolla här. De blommar för fullt. De har ju lite rosa i bladen när de mognar. Sen har vi en eller två jättestora medaljons. Och här tycker jag ju att de är prisvärda. Alltså 300 kronor för den här är verkligen ett bra pris. Den är jättestor. Sen har vi Sabrina. Också den 299 kronor. Jättefin. Och vi har en Macchiana. 269 kronor. Jättestor och fin. Sen har de helt enorma fredskallor. Peace Lily. Jättestora. De kostar 700 kronor. Men det förstår man för storleken är enorm. Sen har vi mindre Sabrinas för 199 kronor. Jag har ju haft Sabrina. Men de är jättesvåra. Så att jag kommer inte köpa dem igen. Trots att de är jättefina. Här har vi lite mer Alocasia. Där borta har vi en Geopetsia Beauty Star. En jag också haft. Jag har haft typ alla. Sen i bakgrunden ser ni jättestora kaktusar. Garderobsblomma. Och sen så har vi lite mer Geopetsia. Väldigt bra pris. 90 kronor. Orbifolia. Medallion. Och det här är en Rosettica, tror jag. Det står Purple Rose här, men det är inte namnet på den. Och det här är en Ornata. Jag köpte ju faktiskt min första Orbifolia härifrån. Den överlevde inte. Här har vi mer Orbifolia. Det är verkligen min... favorit, älskar Orbifolia. Den tycker jag är helt underbar. Sen har vi lite, jag tror det här är klassat som fikus. Jag är så dålig på de här. Det här är i alla fall poja. Och sen har vi Alocasia Stingray. För 300 kronor. Tycker jag ändå är ett bra pris med tanke på storleken på de här. Så bladen är väldigt stora. Superfin. Här har vi Alocasia Venti och de, alltså de var jättebilliga för de är helt enorma alltså. De är jättestora. Kolla här bara krukorna. Det här är liksom min hand så att ni ser. De är riktigt, riktigt stora. Vi har ett nytt blad här. Jättefina. Lite ormbunkar. Sen har vi helt enorma prickblad. De kostar 700 kronor och de var helt enorma. Vi har även en, jag ska se vad det här är. Det står att det här är en Alocasia Calidora. Jag vet att det är en Alocasia men jag är osäker på om det är rätt sort. Men det kanske det är. Jättestor. Den har även lite bebisar. Och ni ser ju liksom stammarna är helt enorma på dessa.
Här har vi även Philodendron Imperial Green. De är så himla fina. Även om de är väldigt vanliga så tycker jag de är riktigt, riktigt fina. Och här uppe, jag tror det här är Imperial Red. Helt, ja de är jättefina. Nej, här stod det. Här stod att det är en Philodendron Royal Congo. Vet inte om det är en Imperial Red eller om det är en annan sort. Förmodligen en annan sort. Men den var jättefin. Sen har vi lite Monstera. De kostar 1000 kronor. Vilket jag kan tycka är lite överpris. Alltså visst att den är stor. Men det är också en vanlig Monstera. Så att ja. Och nu kommer vi till de sista. Här har vi en Strelitzia, Bird of Paradise. Jag har ju haft en sån här och jag saknar den. Men ni ser, de blir, det här är inte ens så stor liksom. Men de blir väldigt stora. Vi har en Alocasia Lutterbacchina. Ingen aning om jag uttalar det rätt, förmodligen inte. Så ser ut så här. Bra pris. Jag tycker liksom de har bra pris på de stora växterna. Men jag tycker att de små är... Ja, de har för högt pris på de små helt enkelt. Men vi har en jätteintressant här borta som jag ska visa er. Kolla in här. Stammen är ju helt enorm. Och bladen... Åh, kolla det här nya bladet. Ha, så fin. Det här är en Alocasia Marcophyllis för bara 800. Alltså, kolla här. Liksom, den är enorm. Jättestor. Superfin. Men absolut inget vi har plats med. Och där borta har vi mer och större fiolfikusar. Jag hoppas att ni tyckte om årets första växtvideo och det blev en plantor hos plantagen i Uddevalla. Ber om ursäkt för oväsnet i bakgrunden, det kan jag tyvärr inte göra någonting åt. Men glöm inte att tumma upp den här videon. Kommentera jättegärna så syns vi i nästa. Ha det så bra!